Hallå allihopa, god morgon, god middag, god kväll. Kolla. Det vissnar, allt ogräs. Perfekt. Det är ju x antal dagar som det behövs att ligga och dö. Och sen kan man gå på det igen. Jag började faktiskt bort det. Ja, just det. Vi har nu benämnt odlingarna. Den här odlingen heter getodlingen för den har varit i gethagen. Och den andra heter grisodlingen. För att det är där borta vi har haft grisarna flest gånger. Så getodlingen och grisodlingen. Så nu ska vi gå bort till grisodlingen. Och där har jag harvat två hader. Det blev faktiskt väldigt, väldigt bra. Så ni ska få se det. Jag ska köra sen också upp de här ytorna idag tänkte jag. Så att de här gröna små stråna som börjar komma upp dör igen. Här kan ni se hur det ser ut. Här är ju väldigt mycket gräs. Och det är ju för att balarna står ju här. Så jag har ju kört minst mellan halven här. Men här ska ni få se. Här har jag harvat nu, två rader. Det är perfekt. Ska ju det här dö? Ja, jag har den runt 10-15. Det kommer bli bra. Bara vi stör i skiten hela tiden. Det är det som är viktigt. Yes, nu ska vi odla lite sötmajs tänkte jag. Direkt så i maj. Förodla april-maj. Så jag ligger lite efter. Men det ska nog inte göra så mycket. Det blir vad det blir. Det är bara en, här står det att det ska vara 12-14 plantor. Jag är här borta nu bara för att det är minst ogräs här. Då fyller vi på dem här. Ta bort gräset. Ja. Jag målar alla på här så ses vi när vi har fyllt på de här. Så, nu så. Jag har en liten belöning där också vid sidan om där. Det var gött. Jo, den här jorden är ju från åkern. Så att det är ju ingen, säkert ingen super dunder jord att odla upp i. Kan jag tänka mig, men det är vad jag har just för tillfället så jag tänker att då är det det jag ska använda mig av. Jag har lyssnat en hel del på poddar och de säger att man ska odla i den jorden man ska bruka i, alltså förodla. Man behöver inte köpa massa odlingsjord om man inte vill. Som sagt, jag är inget proffs och inte superduktig på det. Men skit i det nu. Vi ska kolla på majsen, hur den ser ut. Vi har lurat dem här. Se hur många det är. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Majs. Det stod att det skulle vara 12-14, så det kan ju vara någon av de här som inte är som inte startar igång kanske. Vad vill de att vi ska så dem i? 3 cm djupt. Ja, då kör vi 3 cm djupt. Det kan inte vara så himla svårt tänker jag. Ja. Trycklar ner dem där. 1, 2, 3. Det är ju 18 stycken så jag behöver inte räkna. Jag bara lägga i dem här. Jag tänker att jag ska ha det borta i
i getodlingen. Sen jämte partytältet som jag ska sätta upp. Nu har jag ju kommit så långt så nu är det dags att bygga upp det. Så det är jag väldigt, väldigt taggad på att få göra. Se om jag får folk så det räcker att ställa upp ramen i alla fall. Så jag kan mäta, så jag kan beställa plast. För sen tar det någon vecka till innan den kommer, tänker jag. Och då kan jag ju förodla i där inne sen, är min plan. Då går allting mycket fortare. Kan till och med, ja det går ju att odla med där inne givetvis. Vi får se hur allting ter sig. Så, det blir bra detta. Nu ser vi på lite vatten också. Så där. Nu får det här bara rinna ner här. Kan man ju plocka undan lite sten och sånt. Och rötter om man hittar. Det ska ju inte vara med. Och så får det ta sig helt enkelt. Hoppas det gör det. Nu är det ju varmt och gott här ute. Så tänker jag att jag lägger plast runt den här. Och är det såna här fina dagar kan de ju stå ute. Men annars så får de vara inne. Tills jag har mitt tält klart. Det här ska bli väldigt, väldigt spännande. Men nu ska vi harva. Ja, då var den andra delen färdig med. Jag får ju börja nästa gång jag kör. Köra utifrån och in. Köra så att jag får, för nu drar jag ju med mig. För balken som sitter framför
harven går ner i backen och då drar jag med mig så jag gör en vall. Jag får lyfta den lite men så försöka pöta in det. Och sen ska jag givetvis lite handkraft då pöta in det. Men ja, jag har lite hål där borta jag kan fylla ut lite så där, det kommer bli bra. Så nu är det färdigt med. Ja, gräset växer. Kolla, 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 kolla. Nu blir det burköl. Det blir käk och häng. Klockan är 6 på kvällen så nu är jag nöjd för dagen. Det har varit massa folk här sprungit och åkt idag så att nu får vi ta en liten afton med lugn och ro. Vi syns nästa video. Ha det gott allihopa.